Vadå gullig? Jag fattar inte hur du bara skrattar åt mig när jag försöker vara allvarlig. Ja. Jag tycker du kan engagera lite detta. Nej, det kan jag inte. Varför? Nej, du ska väl ha någonting att tänka på. Och jag har nog att tänka på. Jag får ju ta hand om dig. Men herregud, det blir jag som tar hand om dig. Gösse lilla. Hur tänker du då? Hur tänker jag då? Och så det finns Trollska skogen. Kommer snart till det. Det är liksom en saga man går igenom. Man går i grupp. Så är det en som följer med och berättar och sådär. Så är det teater liksom. Man kommer till olika... Jaha, och det står folk och väntar vid olika ställen. Ja, precis. Och så spelar de upp. Det är väldigt magiskt för barn. Ja, det är mer för barn alltså. Ja, men det var ju roligt för vuxna. Vi var ju där förra året med saker. Jättefint är det. Det tar ett par timmar eller något sånt där, gå runt. Ja, det är Trollska skogen. Och varje år är det en ny saga då. Det var husbilar där inne med. Är det parkering här då? Ja. Det började störtregna när vi var där förra året. Jaså. Ja, och vi var dyngsura. Vad tråkigt, vad synd det blir så. Ja, men sen var det torr. Sen blev det fint igen. Ja. Välkomna till dagens episod. Nu har vi lämnat Stocka ställplats och gästhamn och vi har tagit oss upp till Mellanfjärden. Det är lite lustigt det där, för Mellanfjärden, Sörfjärden och Norrfjärden, de ligger inte rätt i ordning, så att det börjar med Mellanfjärden, sen Sörfjärden och sen Norrfjärden. Men vi har i alla fall kommit in i Mellanfjärden och vi visste inte riktigt hur vi skulle göra, om vi skulle stanna över där en dag eller ett par, eller om vi skulle åka vidare. Men vi valde faktiskt att åka vidare för att ta detta på vägen tillbaka från Sundsvall. Men samtidigt kände vi får parkera och kolla lite grann hur det ser ut. Det fanns lite affärer och kaféer och så vi kollade det. Ja, någonting luktade, det känner jag också nu. Eller kära, eller? Kära är det nog. Nej, de röker där, just ja. Det. Här har en liten butik och restaurang och hotell. Och... Där är en bord och stolar. Det måste vara någon restaurang nu då, eller? Ja, där röker de. Ja, här rökbaren. Käk. Dricka. Kava har de. Det var en bra restaurang. Vi kommer snart, rovarna. Titta, de hade ju krokofanter också. Ska du ha krokofanter? Nej, jag vet inte. Titta. Ska vi dela på? Ska vi dela på det? Två stycken krokofanter. Där har vi restaurangen, Sjömärket, Mellanfjärden. Det luktar gott. Ja, vad mysigt det var här inne. Carola, Ja, älskling. vad tycker du nu? Ska vi åka till Sörfjärden nu eller? Ja, det kan vi göra. Den ligger norr om Mellanfjärden. Ja, jag vet. Kan du förklara varför? Vi är lite yr här uppe. Ja, det är... Ja, då, Ja, det vet du. ja. Nej, men det är en Kan du trolig, skriva under? det är en trolig ursäkt. Eller anledning menar jag. Den låter rimlig. Nej, det här får du inte ta med. Det vet väl jag. Men är vi på rätt väg nu? Ja, jag vet det. Det är du som säger det. Det känns som en väldigt liten väg. Men jag tror att detta är kustvägen, eller vad heter det? Jungfrukustvägen, ja. Här. Kustvägen står det bara. Ja, men då är det nog det. Vi blev lite förvarnade av att det är en dålig väg här mellan Sörfjärden, Mellanfjärden och... Eller Mellanfjärden, Sörfjärden och Norrfjärden. Och jag kan säga att
Det är verkligen det. Det är så fruktansvärt dålig väg så man får krypa fram. Det är inte det att det är en grusväg, men det är asfalterad väg med tjälskador. Så att det är såna här djupa hålor på massa ställen. Och det förstår ni ju själva när de kommer med husbil och kör ner de hålorna om det går för fort. Så det är bara att köra i 25-30 km/h. Fortare går det inte. Men det är inte så långt emellan de här ställena. Så det är ingen fara. Då får man kolla ner i asfalten emellanåt. Där uppe ligger ett spökhus. Sa Carola. Sörfjärdens camping står det där, det ser ni va? Men det tyckte inte jag såg speciellt kul ut. Så att vi tar höger så kör vi bara ner här och så ser vi hur det ser ut så här. Och så får vi nästan fundera på om vi ska fortsätta på den här vägen. För det var fruktansvärd väg. Jag vill inte åka på en sån väg igen känns det som. Carola frågar mig om man kan åka på den här bron. Det hoppas jag verkligen. Det stod Slärsluta Rammelväg stod. Stod det det? Okej. Här kommer vi. Oj vad fint det var det. Såg du? Kustleder. Nej, man kanske inte får åka. Kommer jag ur snart. Väldigt smalt älskling. Ja. Men nu finns det ingen... finns det liksom ingen återvändo nu. Ja. Nej, jag vet inte. Jag har ju navigationen på alltså. Ja, du har inte sagt någonting ännu. Jag har sagt som jag sa på att så svänger hela tiden. Kommer köra in på Sandvägen. Det står en vagn någonstans. Jag ska vända och gå tillbaka. Alltså. Det är här kanalen går in där. Vi hade kunnat svänga upp. Man kan åka runt här. Om det går. Mm. Vad fint det var med stranden. Kan man inte stå här då? Jag vet inte. Man ska väl inte köra ner på stranden i och för sig. Fast vad fint det var här. Det var skylt här. Det var ju jättefint ju. Lite så badet stängt. Och en segelbåt långt där ute. Oj, vad mjukt det blev. Nej, ej camping står det. Men vi ska inte campa, vi ska ju bara parkera. Det är en massa skyltar här. Badet stängt. Kan det vara att det är några alger eller någonting? Ska du göra? Jag ska gå ut, nu är vi ändå här så kan vi gå ut lite. Tänker jag. Jäklar vad mysigt det var här. Det var synd att det var en skylt camping förbjuden. Men det kan man ju diskutera ibland. För parkerar man så parkerar man och campar man så campar man ju. Det är många som inte bryr sig om det när det står så. En jädra fin sandstrand. En liten kylbox och några kallar där i och så ligger här och göttar sig. Det är ju faktiskt solsken och gott väder nu. Det är en liten bris som blir lite kylig eftersom vattnet inte håller mer än 16, 17, 18 kanske grader. Hallå lilla plitten. Du hade rätt älskling. Badet är stängt på grund av höga bakteriehalter tills vidare. Kolla här vad min Karo har gjort till mig. En lingongrova med lax från Rönnskär och även romsås från Rönnskär. Jag sa precis det, Carola höll inte med mig, men jag sa det, fan, vi har ju aldrig liksom provat och liksom... Skämma ut oss. Nej, det är fel uttryck, men alltså skita i förbudsskyltar och sånt där liksom. Det är inte säkert att någon bryr sig så mycket. Här står det no camping med stora bokstäver och det är klart, då känner man direkt att nej fasen. Det känns inte tryggt. Men tänk om alla börjar göra så. nej, ja, men vi har ju aldrig gjort det heller. Nej, vi ska inte heller. Och jag har inte gjort det tidigare i mitt liv heller direkt. Men här är ju så fint. Här är ju så
underbart vacker. Nu får man inte bada här för man misstänker att det är bakterier i vattnet. Så att nu är det inget folk här så man stör ju inte direkt så liksom. Men jättevackert här och så lugnt och skönt. Undrar om detta är någon typ brukssamhälle eller om det är turist, alltså ett ställe som man åkte till förr i tiden för att bada och vara på sommaren bara. Men det är ju en liten kanal in här, jättefint var det där. Så det kanske har varit lite fisksamhälle här också. Det är väl det det har varit. Valet blir att vi åker vidare upp mot Norrfjärden. Och så ser vi hur det ser ut där. Det var fint det här rosa huset där. Det är fantastiskt fint. Och trädgården och så växthuset. Är det vanlig bostadshus? Ja, tror du? det är det. Kolla bilarna där. De är inte lika fin. Men du har ju så blöt ruta nu så man kan inte filma genom skäret, står det där. Här är Gnarp, skylt till Gnarp. Varför har jag hört Gnarp? Men det är för att det ligger ute vid motorvägen. Det är inte därför jag har hört talas om Gnarp. Inte vet jag. Jag har inte hört talas om Gnarp för att det ligger ute vid motorvägen. Jo, du kan väl passera skylten. Nu är vi i Norrfjärden. Ja. Titta där, vilket fint hus. Det var ett fint gammalt hus. Kommer det här på sidan, på höger sida om 250 meter. Här står Här är Husby det. camping. Det är det här. Ja, det är min tur att betala campingen idag så då tar vi in här då. Det var ingen stor camping det. Nej, det är jättelite. Jag sa ju det. Det var bara som en ställplats när vi var här. Kan vi köra ner bara och vända innan? Jag vet inte, Leslie. Här slutar allmän väg, står det där. Där är café och där finns det dusch och toalett också. Ja, vad bra. Caféet är öppet på kvällarna, läste jag också. En bil stod det här. Det är det som är så fridfullt här. Men de har gjort någonting här. För jag har för mig att det var byggnader på andra sidan. Jag vet inte. Det är en parkering där med. De håller på att bygga det, ser du det? Ja. Säkert för husbilar. Jag undrar när det här öppnar, för det ser stängt ut nu. Det står tider på skylten där. Ser väldigt stängt ut allting. Ja, men det ska vara öppet. Jag som vill ha en glass här. Vänta, söndag, lördag, måndag. Vardagar har de öppnat klockan 6 och så är de öppet till 9. Oj. De brukar ha underhållning här tydligen också. Jaså, kan man bada här med tror du? Det är klart du kan bada, det finns ju vatten. Ja, men vad fan, det är inte, så kan du inte säga ju. Men ska du köra på gardinstång? Gardinstång, det är ju en gammal midsommarstång. Jag menar det. Stång som stång känner jag. Men du har ju varit här förut. Ja, men jag har inte badat. Nej, du badar ju inte, det har jag glömt om. Du är ju rädd för vatten. Nej, jag är inte rädd för vatten, men jag är inte dum i huvudet heller. Så jag badar när det är iskallt. Nordanstig, upplev Nordanstig stod det på en skylt. Här var det lugnt och fridfullt. Vill du ha det så här lugnt och fridfullt? Ja, det klarar jag en dag. Kan vi grilla? Jag behöver ha lite lugn och frid. Det är någon som har tryckt upp en husbil uppe bland husen. Där Jag bor väl där antagligen. Jag bor väl där antagligen. Men så här var det inte när jag var här sist. Eller? Det är någonting som saknas på andra sidan där. Men de har väl rivit det då för att göra någonting mer. Men det ser ut som att man har byggt upp en pil där på andra sidan. Eller man har schaktat upp det för när jag att var göra här mer parkering. förra gången då var det inga grus. Då var det bara gräs. Ja. Det ligger ju eller det ligger ju stenar där så man kan inte köra ut det. Och då kostar det 100 kronor tror jag. Nu kostar det säkert 200 när de har gjort ordning. Jag tippar. Här är till och med ström. Ja, det är vatten. Och vatten. Här kanske man kan rulla ut lite markiser. Det är ju ingen som bryr sig. Man kan gå däråt. Där kanske finns en sån här badsteg. Jag vet. Varför lutar det lite för? Vänta, ska jag kolla. Min älskling. Ska du gå ut? Varför går du ut där bort? Men jag ska kolla om vi står rakt. Ja men det känner jag. Det behöver du inte ens kolla. Men den står rakt i princip. Vi lutar lite åt sidan. Ja, lite till Inte höger. mer än vad vi gjorde igår eller? För då lutar vi mycket åt sidan. Nej men jag blev ju sjösjuk igår. Jag tänkte jag skulle slippa bli det idag. Men om jag kör fram lite så här. Nej, det var ingen knull där.
Alltså han är innanför sträcken här bubblan. Är den det? Ja. Ja, ja. Tror du som är lite vips i kolan bara? Oj, oj, oj. Vad är det jag har gjort för fel? Nej, du har gjort helt rätt. Du har ju hittat mig. Alltså är det så? Nej. Bättre kan du inte ha gjort. Jag stänger av motorn då. Ja, gör det. Varsågod. Tror du det är mygg här? Ja, det tror jag. Nej, är du allvarlig? Nej, inte vet jag. Så 6:00 ska vi gå på café då. Då ska jag ha en glass. Kvällsglassen. Ja. Älskling, hur gammal är du på en skala? Vad fan? Du är så dum. Jag är inte dum. Jag är inte dum. Du är lite dum. Jag ska ha mitt skämt där inne. Det hänger i mina byxor. Ja, mina kortbyxor hänger där bakom jackorna. Soppåse kan vi säga. Den var ju snygg den här färgen. Roströd. Funkar det inte? Ja, nu ska vi... jag får få lite ljus här. Nu ska vi lämna... Norrfjärden. Heter det Norrfjärden bara här? Eller vad heter det? Norrfjärden. Ja, Norrfjärden och denna ställplatsen. Och... Camping var det. Ja, en camping är det faktiskt. Men jag kan säga att det är inte mycket mer i service än en ställplats. Tvärtom, för här går det inte att tumma gråvatten. Det går inte att tumma toaletten vad jag förstår. De hade en fin dusch och en fin toalett. Det ska de ha. Den var jättefin. Själva campingplatsen i sig är ganska så... Här finns det 2 lopp. Förlåt. Campingplatsen i sig är ganska så... vad ska man säga? Ja, den är inte färdig skulle jag säga riktigt. Det är grus och inget bra gräs och sådär. Så. Men här är fint att stå. Och jättefint litet fiskarsamhälle här nere. Och de har en kiosk också där man kan köpa lite godis, dricka och glass och sådär. Och det gjorde jag igår. Tog en glass där och så satt vi och njöt bara. Så att kan vara värt ett besök här, det tycker jag. Däremot så vägen, kustvägen, vad är det den heter? Jungfrukustvägen. Jungfrukustvägen kanske den heter. Den är helt bedrövlig. Den åker man en gång på, sen vill man inte åka på den mer. Och det är synd för att den går ju från Mellanfjärden och så Sörfjärden och Norrfjärden. Och hade den varit fin så hade det varit mycket enklare. Trots att det bara är kanske 3 kilometer emellan platserna
så går det inte att köra mer än 10 kilometer på vissa ställen. För det är stora hålor, alltså det är slukhål i asfalten, så rejäla källskador. Så att, nej, den är helt bedrövlig. Så det hoppas jag att de ändrar på i framtiden. Men skitsamma. Så det är en grej till. Det är en liten rovfågel, en hök av något slag. En liten unge som studsar omkring här och som förmodligen har trillat ur boet eller någonting. Och den har varit här nu sedan vi kom igår. Den är övergiven på något sätt. Och sånt svider när man ser det. Jag tänkte bara fråga er en sak. Det är en liten en rovfågel där. En liten unge här. Sitter där. Ni bor här eller? Nej, vi gör inte det. Vi var här och spekulanter på... Aha, jag tror ni bodde. Ja, nej. Jag är som djurvän. Jag tycker det är så jäkla tråkigt för den skulle behöva lite hjälp liksom. Ja, just det. Den har nog fallit ur ett bo eller något och då får de ingen hjälp från... Ja, men Alltså, de enda jag vet är ju vildriket i Järvsö. ja, men det är ju för långt Det är för härifrån. långt, precis. Jag försöker tänka... Vi har kollat det också. Ja, jag försöker tänka något annat. Någon riktig föda för att få... Man kan ju ringa vildriket från Ja, ja. och runt och vi Ja. skulle kunna göra det. Har ni lust att göra det? Vi är inte så långt därifrån. Nej, nej. Så vi kan prova ringa. Jag menar, de kanske kan tipsa om någonting eller Ja. säger de vi kan inte göra någonting. Nej, nej. Ja, Har vi precis. försökt då, i alla fall? Ja, men det var på vinst och förlust. Jag tänkte, jag visste inte. Jättebra. Det är lite jobbigt. Men man kan inte göra någonting heller. Så att, jag hoppas någon av de som bor här gör någonting. Försöker mata den eller något så den kan växa upp lite grann i alla fall. Men nu åker vi vidare mot Sundsvall. Och där ska vi åka till Lidl och handla hundmat bland annat. Så får vi se om vi ställer oss där någonstans. Om vi hittar någon bra ställe att stå där. Vad jag förstår så ska det väl vara ganska fint i Sundsvall inne i själva stan. Vi fick möte nu också. En följare. Vi hade ju möte med... Kent och Annika, jag vet jag måste kolla. Ja, Kent och Annika. De har också en husbilskanal på YouTube. Hur kul som helst. Sen var det tre par till som kom fram och hälsade på oss i Stocka. Så det var många följare igår. Och varje gång så glömmer jag att ta kort. Jag fattar inte det. Men idag så fick vi ett nytt möte med Marianne Gustafsson. Majsan kallar hon sig på Instagram. Och hennes man har följt mig sedan start från början. Och jag hade egentligen inget ansikte på dem. Jag har varit inne och kollat på deras Instagram. Men man glömmer av och sådär. Och de kom hit bara för att hälsa på oss. Och jättetrevligt, det uppskattar man. Det är så fantastiskt. En liten present fick vi också. Så att Marianne och Jan tror jag, eller? Janne, du och jag är lika dåliga på det här. men vad gud, jag har glömt vad han hette Janne. nu, hennes man. Ja, Marianne och hennes gubbe. Annars döper vi han till Janne nu. Ja, stort tack i alla fall för presenten. Så himla kul. De var på väg långt upp i norra Sverige. Nej, det är jättekul när man får besök. Jättekul. Absolut. Men nu åker vi vidare. Hon sa min katt hade tagit den direkt. Han är så jäkla dum den Det gick en katten. stor fet svart katt här. Gjorde du det? Ja. Den är ju jättefin liksom. Mm. Nu är det ingenting som kan åka ner, va? Jag har faktiskt inte kollat alls där bak. Nej, Ja. faktiskt. Nej, men jag har inte kollat lådor eller någonting. Ja, jättebra. Den satt just han. Norby heter det här området. Så det var Norby-grillen vi åkte förbi där. Jädrar vad blommor de hade på terrassen. Ett stort jäkla lägenhetshus mitt i. Sundsvall, Svartvik, Kvissleby. Åt andra hållet är det Hudiksvall och Njurundabommen. Har de tagit bort ställplatsen? Det är Nyhamn på andra sidan. Där låg en segelbåt, inte kaj. Det är en kaj där nere. Jo, det står här att det är en ställplats där. Här är en massa husbilar här. Är det inne i centrum detta? Ja, Det såg fint ut med de husen. ja, jag säger det. Det är fint. Det såg himla fint ut. Och här står massa Sväng höger för husbilar. att fortsätta på Eller Kolvägen. vanlig Sedan parkering. ligger destinationen.
men det funkar ju stor parkering med om det är tillåtet. Jag tror att den är med på Park for Night, den parkeringen. Det stod ju 4 stycken där. Vad glad jag blir! Och om vovarna visste vad vi skulle handla så skulle de bli jätteglada också. Världens godaste mat. Ska vi se om de har en liten check plats för husbilen. Ja, det brukar vara svårt. Där står den där borta så det kanske funkar där då. Ja. Ja, eller helst i Tyskland tycker jag brukar vara lite trångt. I Spanien höll jag på att bli tokig. Där var det bommar man skulle in och så skulle jag ha kvittot för att komma ut. Tror du jag fattade det eller? Nej. Så jag stod och skulle ut vid bommen och så stod det bilar bakom. Och jag kom inte ut. Nej. Fan vad irriterad jag blev då. Här har du ju också dubbel. Ska vi se. Om möjligt. Kanske bara stå här på dagen. Sväng vänster, sen sväng höger. Men sluta Alice. Sväng höger. Kanske bara stanna på dagen. Vänster. Ja, men jag såg det. Sitter du och dricker där inne? Man kan på fråga. De hade betalat för 24 timmar nu. Och det trodde de gick bra. Ja, det är bra. Då vet vi att det står en bil till. Ja, de sa det är så brett och långt där så man står inte i vägen i alla fall. Var det en liten hund? Är det där en sån där knaus som vi tittar på eller? Jag tyckte jag kände igen inuti när jag tittade in.